Ja, jag heter alltså Arne Andersson. Är idag 71 år. Jag började med lite fotboll i Guldsmedshyttan när jag var 15 år. Och redan som 16-åring gjorde jag min första A-lagsmatch. 56 gjorde jag det. Sen spelade jag i Guldsmedshyttan A-lag fram till 58. Då har jag så vart värvad, så, som det hette så fint då, till Kopparberg. Ja, det var alltså franska VM-laget som låg i Kopparberg då, på Laxbrogården, hade sitt träningsläger där med då, de här stora stjärnorna, Copa, Fontaine, som var... Fontaine vann väl, tror jag, om inte minns fel, hela VMs skytteliga också. Så mycket trevlig spelare. Sen var det ju så där, vart ju det här omtalade målet då. Och då spelade vi ju en kombination, vi var 8 Kopparbergare och tre från Bångbro som spelade på Tallheden, deras sista match innan de började då VM. Och efter några lyckliga omständigheter så lyckas jag väl skjuta ett mål på dem då. Och som varit mycket upphaussat, kanske mer än det borde vara egentligen. Det stod ju här, lite grann stod det ju här i Expressen. Nollan sprack för Frankrike. Och här står det, Dagens Nyheter står det också om det. Nollan sprack för Frankrike. Det lilla man fick träffa dem då i samband med matchen, så var de ju väldigt trevliga. Och det var ju inte så lätt att förstå dem direkt. Men med lite gester och grejer så förstod vi varandra bra. Och de var ju väldigt nöjda med vårt motstånd. Det var ju det bästa de hade haft, sa de, för innan de började VM. De var ju väldigt uppmärksamma då när de, ja, framförallt på träningar så var det ju var ju mycket publik på träningarna. Och var de män rörde sig utanför Blacksbrogården så var det ju folk att titta på dem. För det var ju en stor uppståndelse för Kopparberg att få ett VM-lag liggade. Det franska landslaget gjorde ju tre träningsmatcher här i det här området. De var i Hällefors och där vann de med 12-0. Och så spelade de en kombination i Stellaren, alliansen som det var, Bresjö fanns ju då, så det var mellan dem. De vann de med 15-0. Sen så skulle de ju möta oss i sista matchen då. Och vi fick ju rejält stryk ändå, men vi gjorde ju dock ett mål. Fontaine gjorde 5, så jag gjorde 1. Det var ju lite skillnad.